Välkomna till Riksföreningen JAGs seminarie om mänskliga rättigheter och personlig assistans. Här har vi en besökare. Varmt välkommen att kliva in och lyssna. Anna Söderberg sitter här bredvid mig. Och du är medlem i Riksföreningen JAG. Du är styrelseledamot. Och du är min syster. Och jag är också din gode man. Och vi hjälps åt här under den här halvtimmen och ställer frågor till våran gäst Malin Danielsson från Liberalerna. Du är riksdagsledamot i socialutskottet. Välkommen hit. Tackar, tackar. Tack. Du ska strax få presentera dig själv lite mer. Men först några ord om Riksföreningen JAG. Och Anna, är du med nu? Ja. Det här är ju en helt unik förening på flera sätt. Det är bara ni, Anna, du och dina vänner i föreningen som ni har flera stora funktionsnedsättningar och en nedsättning av den intellektuella förmågan. Och det är bara ni som kan bli fullvärdiga medlemmar. Och det är bara ni som har rösträtt och som kan väljas till styrelsen. Det är därför också den enda förening som företräder assistansanvändare med intellektuella funktionsnedsättningar. Och där ni har hela makten. Så är det. Och Riksföreningen JAG har medlemmar över hela Sverige. Det är en förening med statsbidrag som har funnits i över 30 år nu. Ja. Och ni medlemmar lever med personlig assistans. Och för de flesta av er är det faktiskt en förutsättning för att överleva. Assistansen gör det möjligt för alla er att kunna växa upp i en familj. Att kunna fortsätta sen att vara en del av gemenskapen i samhället som vuxen. Och det är en förutsättning för att få en god och personligt utformad omvårdnad. Och assistans, Anna, det betyder ju för dig att du kan bli lyssnad på. Att du blir räknad med. Att du får vara huvudperson i ditt eget liv och inte ett objekt för andras omsorger. För dig så ger ju det ett sätt att vara ett jag. Ni har också ett eget brukarkooperativ. Ja. Och det är inte ett självändamål, utan det här är ett medel för er själva att kunna ordna det som ingen annan kan erbjuda. Nämligen självbestämmande och fullständig anpassning av assistansen för era behov. Och det är ingen annan som kan göra vinst på er. Och Riksföreningen JAG, vi arbetar för mänskliga rättigheter. Vi arbetar mot IQ-diskriminering och för fullständig delaktighet och inkludering. Och Anna, vi är ju stolta att få representera den här föreningen här i Visby den här veckan. Och vi är mycket glada. Nu får du vara med och titta lite på mig här, Anna. Vi är jätteglada att få hälsa Malin Danielsson välkomna och prata med dig. Så med det så får du gärna presentera dig och berätta om ditt arbete i riksdagen. Tack så mycket och tack för att jag får komma hit och vara med i det här samtalet och träffa dig igen, Anna. Det är trevligt. Jag heter ju Malin Danielsson och jag är riksdagsledamot för Liberalerna. Jag har suttit i riksdagen sedan 2020 och jag är funktionsrättspolitisk talesperson. Precis.
Rubriken för dagens seminarium är: när ska livskvalitet och människovärde sluta mätas i intellektuell kapacitet? Och när vi pratar om människovärde, Anna, du brukar berätta om dina erfarenheter om hur du har vuxit upp och hur du lever idag. Vi växte ju upp tillsammans, du och jag, med vår mamma och pappa. Mm. Och du hade ju inte assistans då, men vi bodde ju tillsammans hemma i en familj och hade stort stöd av, du hade stort stöd av våra föräldrar och av vänner och en mormor och en farmor som ofta ryckte in och hjälpte till och var nästan som personliga assistenter faktiskt. Sen har du också erfarenhet av att ha bott på gruppbostad en ganska lång tid. Och det var någonting som till slut höll på att kosta dig livet. Det blev ett abrupt slut på det och du fick snabbt flytta därifrån. För det var fara och färde. Och då ansökte våra föräldrar om personlig assistans till dig. Och du fick det. Och i ungefär lika lång tid så har du bott nu i eget boende med personlig assistans. Och vi brukar säga att nu har du fått livet tillbaka. Det är en enorm skillnad. Nu blir du förstådd och du blir lyssnad på och du får dina behov uppfyllda. Och så, det gick inte att åstadkomma i gruppbostaden. Så var det. Och det här brukar vi tillsammans, du och jag, berätta. För att det belyser verkligen hur viktig den personliga assistansen är för livskvaliteten och att kunna leva sitt liv som man vill, på sina villkor. Och när vi pratar om människovärde och IQ-diskriminering så är det ju det är så enormt viktigt att den här personliga assistansen får fortsätta nu framåt med den fina kvalitet och säkerhet som vi har haft hittills. Och då går jag direkt in på frågan om assistansersättningen. Den behöver ju akut höjas upp. Den har halkat efter under flera år och nu när märket för löneökningarna har stigit, eller den ligger ju på 7% nu för de kommande två åren. Och assistansersättningen höjs med 1,5%. Det är en omöjlig ekvation. Hur går Liberalerna vidare med det? Vad gör ni? Mm, det är en mycket bra fråga. Det är en av de största utmaningarna skulle jag säga i assistansen. Att vi har en schablonersättning som har halkat efter. När vi själva la en budget senast, när vi inte satt i någon form av regering eller hade något form av avtal, så hade vi en uppräkning på 3,5% årligen. Det var innan inflationen ska vi också säga. Så vi har ju sett ett behov av att räkna upp den årligen ett bra tag framöver för att höja ersättningen. Nu sitter vi ju i regering och har möjlighet att påverka, och det här är också en av de frågorna vi prioriterar nu när vi går in i budgetförhandlingar. Vi ser att det är nödvändigt helt enkelt för att behålla assistansen i den formen som vi ser idag. Precis som i många andra yrken så är personliga assistenter ett bristyrke, svårt att rekrytera och locka till sig. Vi är väldigt glada över att det nu har omtolkats avtalet som gällde arbetstiden, för det hade också varit väldigt förödande för den personliga assistansen. Men nästa fråga är ju faktiskt schablonersättningen. Så det är en prioritet som vi har när vi går in i budgetförhandlingarna. Och jag sitter inte vid det där förhandlingsbordet så jag kan inte avslöja hur det går, men vi är överens i vårt parti att det här är prioriterat och vi vet att det finns andra partier som också prioriterar frågan. Det behövs en höjning med ungefär 40 kronor. Kommer vi få se det, tror du? Jag vågar ju inte lova, men vi hoppas på en höjning i alla fall. Och exakt summan på den, det får vi se när vi är klara med budgetförhandlingarna. Men att det är en prioritet, det lovar jag. Jag skulle också vilja ställa några frågor kopplat till Tidöavtalet.
vi ser ju nu, förutom assistansersättningen som behöver höjas akut, så ser vi bedömningar utifrån stärkt assistans som trädde i kraft vid årsskiftet, förändringar i LSS, där Försäkringskassans bedömningar långt ifrån följer lagstiftarens intentioner, där inte alls så många barn men också vuxna beviljas assistans i den utsträckning som vi har trott. Och vi får också signaler från Försäkringskassan som menar att på grund av besparingar kommer de inte kunna prioritera att sjösätta ett statligt huvudmannaskap på ganska lång tid framöver. Vad finns det i tidavtalet som skulle kunna stärka situationen för assistansanvändare framöver? Mm. Skulle jag backa bandet hela vägen tillbaka till 90-talet när vi tillsammans med er och flera andra drev igenom assistansreformen och där vi hade velat gå längre än så som assistansreformen är utformar idag. Sen har vi ju liksom sett kanske 10 år utav ett hyfsat välfungerande assistansreform och sen har man sett försämring på försämring. Och när vi satt i, eller när vi hade januariavtalet förra mandatperioden, då förhandlade vi in den här stärkt rätt till assistans som nu trädde i kraft, som du berättade om här, vid årsskiftet. Och jag har också hört samma indikationer som er, att vi har framförallt när det gäller barn, att man gör bedömningar där man hade väl räknat med som förälder att det här föräldraavdraget skulle hanteras annorlunda och att man skulle kunna få mer assistanstimmar, men istället har man fått mindre. Och det här är ju en väldigt oroväckande utveckling. Vi kommer följa den väldigt noga. Försäkringskassan har i uppdrag, jag tror det är i slutet av augusti, att lämna första rapport och redovisning kring hur förändringarna har blivit vad det gäller stärkt assistans. Vi har ett nybildat funktionsrättspolitiskt nätverk i riksdagen som Ulrika Westerlund, Miljöpartiet, har tagit initiativ till. Och där har vi också sagt att den här frågan är prioriterad, så vi kommer träffa er, tror jag, vi har bokat möte med. Om inte annars ska vi boka möte med er. Plus ett par andra organisationer här direkt efter sommaren för att höra hur utspritt är det här. Hur omfattande är den här problematiken, och vi kommer också vilja försöka träffa Försäkringskassan för att höra hur resonerar de kring de här tolkningarna och bilda oss en uppfattning av det, för att sen se vad är det vi behöver göra, behöver vi justera någonting om det inte blir som vi har tänkt oss, helt enkelt. För lagstiftningen och utredningen är ju väldigt tydlig att det ska vara enklare med föräldraavdraget och göras liksom, om man ser så, en generösare bedömning än vad som har gjorts tidigare. Så att den här frågan följer vi väldigt, väldigt noga, men vi behöver lite mer fakta på bordet innan vi gör någonting, så vi inte drar i en handbroms och så gjorde vi fel, utan vi måste verkligen djupa i den. Och vad det gäller framåt också ska jag nämna, tidavtalet, där finns ju huvudmannaskapsutredningen och där vi har sagt att vi ska gå vidare med den i någon form. Och vad jag hör så finns ett väldigt brett stöd i riksdagen för att gå vidare med huvudmannaskapet, att vi gör det till ett huvudmannaskap, det vill säga att staten tar över. Och vad jag förstår på den utredningen som har gjorts så är det här ju också kostnadsneutralt, till och med en viss besparing på administrationen, man flyttar över huvudmannaskapet. Så att behöver nästan ställa frågan till Försäkringskassan vad de menar med att det skulle vara mer kostsamt att flytta över det. Tidplanen ska också vara avstämd, vad jag förstår, med Försäkringskassan under utredningens gång, så att det skulle vara genomförbart. Så att jag hoppas verkligen nu när vi har fått in alla remissvar, vad jag förstår är de allra flesta positiva, att vi kan liksom komma till skott och se till att genomföra den här med den tidplanen som utredningen pekar ut. Tack. Men det verkar på kassan som att de vill strama åt och kanske hålla i pengarna och därmed minska resurserna för att så snabbt som möjligt sjösätta ett statligt huvudmannaskap. Det är väl de signalerna vi har fått. Har vi någon kommentar från publiken? Jag tänker att huvudmannaskapsutredningen var ju någonting som ingick i januariavtalet. Så
Så det är ju liksom eftervården av den förra regeringen egentligen. Så frågan är ju liksom, jag menar, liberalerna i regeringsställning, då tänker vi att nu kommer det hända grejer på assistansområdet. Men vi ser ingenting än. Vad kan vi vänta oss? Vad har ni för ambitioner? Nu liksom, när ni har makten, nu kan ni ju verkligen göra någonting åt den eran hjärtereform liksom. Vad kommer? Precis. Och det var väl lite det jag var inne på innan också, att vi har fått lappa och laga en hel del för att det har blivit försämringar. Hade vi fått bestämma helt och hållet själva, då hade vi gjort en LSS 2.0 nu, för det är det någonstans vi behöver. Vi behöver gå igenom lagstiftningen ordentligt för att se till att det verkligen blir den här rättighetslagstiftningen som det var tänkt, och inte minutjakten och inte, ja, urholkningen som vi har sett. Så att nästa steg tycker vi, förutom att genomföra huvudmannaskapsutredningen som ändå är ett steg i rätt riktning, där vi inte har den här 20 timmars gränsen där vi hela tiden behöver förhålla oss till och där kommunerna vill hamna under eller över och staten vill hamna under, det är ju att ta det här helhetsgreppet, och det är ju någonting vi kommer arbeta för. I socialutskottet så finns det i den senaste, när vi behandlade funktionshinderfrågorna senast, så tar man ju upp huvudmannaskapsutredningen, men där finns också en skrivning där vi säger att här behöver vi titta vidare på det som utredaren pekar på, det vill säga vad är grundläggande behov till exempel, och det tror vi görs bäst i liksom ett helhetsgrepp kring LSS, så att vi verkligen kan få tillbaka den frihetsreform som det ska vara. Så det kommer vi driva på, såklart. Och jag känner att det finns fler som krokar arm med oss nu än tidigare, så jag hoppas verkligen att vi kan få den kraften. Jag är jätteglad till exempel för Socialdemokraternas besked att man nu också står bakom huvudmannaskapsutredningen, för även om den var med i januariavtalet så var det kanske inte den högst prioriterade frågan av andra partier än just Liberalerna som ville få det utrett. Okej, tack. Ja, Anna, ska vi gå över till våran programpunkt med lite korta, snabba frågor och emojiskyltar? Ja, det gör vi. Då, precis, du har spanat in dem här. Vi har lite olika reaktioner här för en tumme upp om du håller med, till exempel en tumme ner om det är nej eller inte med, ett hjärta kanske för en hjärtefråga eller någonting du brinner för, en ledsen gubbe för något som gör dig ledsen, en arg gubbe för en fråga som väcker mycket känslor. Okej, är du redo? Har personer med funktionsnedsättning samma rätt till ett liv i frihet som andra? Ja, jag tolkar det som ett ja. Du får kommentera själv. Definitivt ett ja. Helt klart så att man har samma rätt som ett liv, precis som alla andra. Men tyvärr är det ju inte så alltid, och det är därför det är också en hjärtefråga för mig att det är det jag arbetar för, att se till att personer med funktionsnedsättningar faktiskt får samma med förutsättningar och rätt till ett liv precis som man vill ha det, precis som Annas berättelse. Ett liv där man själv mår bra, där jag är i fokus och jag kan bestämma över mitt eget liv oavsett vilken funktionsnedsättning jag har fötts med. Har vi IQ-diskriminering i Sverige? Ja, tyvärr är det ju så att det finns så mycket fördomar i vårt samhälle, och ibland letar det sig till och med in i beslutsfattandet och systemen när man möter vården eller när man försöker röra sig runt i samhället precis som alla andra. Och det kan vara allt ifrån att man inte, ja, men man nekas tillträde på en restaurang för att man uppfattas som berusad trots att man kanske är synskadad eller har en intellektuell funktionsnedsättning och så vidare. Så att det, fördomarna finns där, och det gör att vi diskriminerar. Och det där måste vi vara medvetna om. Det får definitivt inte komma in i beslutsfattandet, oavsett vilken nivå det är på. Om det så är en sjuksköterska som ska göra en bedömning eller vi politiker som ska fatta beslut i riksdagen. Hur kommer vi ifrån det? Och jag tror det är via
gnatandet och tjatandet lite grann. Och det som ni gör tycker jag är väldigt bra. Ni synliggör. Ni har alltid personerna i fokus som det handlar om. Som alltid är med. Jag tror det är jätteviktigt. För det är då liksom vi kan möta våra fördomar. Och faktiskt se dem i ögonen och våga fatta andra beslut och tänka annorlunda. Så att det tror jag är viktigt. Och sen behöver vi ha, när vi fattar beslut så behöver vi fundera. Hur fungerar det här utifrån ett funktionshindersperspektiv? Har vi tänkt på alla grupper nu? Betalningsutredningen nu till exempel, där vi har möjligheten att använda mobilt bank-ID till exempel, vilket är jätteberoende för oss allihopa. Ska vi beställa en tid inom vården behöver vi mobilt bank-ID och så vidare. Ja, men fungerar det för alla? Fungerar det även för personer med funktionsnedsättning? Hur fungerar det när man har gode man och så vidare? Och det vet vi ju, att det fungerar inte. Och det där behöver vi hela tiden ha koll på och hitta lösningar för det. Vi kan flyga till månen, höll jag på att säga. Men vi kan åka till månen och massa andra saker. Vi borde kunna lösa den typen av praktiska saker i vårt digitala samhälle. Tack. Vad tycker du om förbudet i LSS mot personlig assistans i förskola och skola? Tumme ner på den. Ja, men precis. Jag tycker att man alltid ska göra en individuell bedömning. Vi har i Liberalerna har vi ett förslag som vi kallar för USIP är det i alla fall. Det är säkert någon annan som är bättre på den här förkortningen än jag. Men utvecklad individuell plan i alla fall. Där man ska kunna göra ett avgörande. Ibland kan det fungera med de assistenter och annat som finns i skolan. Ibland gör det inte det. Och det där måste man utgå från individ för individ och göra en bedömning när det fungerar och när det inte fungerar. Och att man i dagsläget är ganska restriktiv med att använda personliga assistenter i förskola och skola. Egentligen är det inte förbjudet på så sätt enligt lag, men det är många som ändå tolkar det så att det inte bör, att skolan bör stå för det större hjälp som behövs. Men i alla fall fungerar inte det, speciellt när man har kommunikativa svårigheter till exempel och det är få personer i ens omgivning som förstår den. Där det skulle kunna vara enklare att ha med någon som jobbar med en mer, som jobbar med en själv, där man liksom, där den assistenten är mer ett kommunikativt hjälpmedel snarare än en stöd för den pedagogiska utvecklingen. Så att jag tror att utgå från individen i det här och sluta ha generella lösningar brukar oftast lösa det mesta. Precis, det är ju som du säger att det krävs särskilda skäl för att få ha sin assistans i skolan. Och du är lite inne på det, vi brukar också säga att vi försöker hålla isär det pedagogiska stödet och det personliga stödet som assistansen ligger i. Att behöver man personlig assistent så behöver man det dygnet runt. Och det behöver också, det kan också vara ett stöd för den pedagogiska insatsen. Men att det måste alltid finnas där om man en gång har beviljats assistans. Hur kommer det sig att 900 barn i Sverige idag växer upp på institution? Och det var en svår fråga. Tyvärr är det väl så att vi ser en ökning på institutionsboende igen just för gruppen barn. Något som vi ville komma bort ifrån med LSS och med många andra reformer som har införts. Varför det har blivit så är en svår fråga att svara på egentligen. Jag misstänker att man ibland gör det lite lätt för sig när man fattar en del beslut. Ibland så får man inte assistans i den omfattningen som man faktiskt behöver, vilket gör att situationen för familjen blir ohållbar. Ibland kan det säkert också handla om att det inte finns assistenter att tillgå så att man får det att fungera. Jag tror det finns rätt många olika orsaker och alla är lika allvarliga och vi behöver komma till bukt med dem genom att verkligen återupprätta assistansen. Mm. Det finns ju en insats, särskilt boende för barn, i LSS. Och det kanske är den vi ska titta lite på, om den ska vara kvar.
Absolut, men framförallt så ska vi inte styra mot den genom att vi inte har en tillräckligt fungerande LSS, skulle jag säga. Så det kan säkert i vissa fall finnas behov. I enskilda fall, återigen tillbaka till att vi måste titta på varje individ. Vad är bäst för den här individen? Vad fungerar bäst för dig? Men sen blir jag orolig när antalet barn på institutionsboende ökar, och då måste man titta på de bakomliggande faktorerna. Varför blir det så? Och styr vi dit trots att vi egentligen inte vill det? För ibland så är det ju inte oviljan, utan ibland är det ju, eller illviljan, utan ibland är det ju snarare att det andra som skulle fungera, till exempel LSS, inte fungerar, och då blir det här en lösning som inte är den bästa, utan det är den enda möjliga. Mm. Anna, du har en kort snabb fråga här också, eller hur? Det är mer ett påstående kanske. Att assistansanvändare med vanliga jobb har rätt till personlig assistans på sitt arbete, men inte personer med intellektuell funktionsnedsättning. Ska vi se om det kommer upp en skylt på det påståendet här. Ska vi titta, Anna, vad det kommer för emoji här. Ja, det var en arg gubbe på det påståendet. Vi är lite arga på det också, faktiskt. Ja, för det ställer till det. Men det, och jag förstår det, så vi vill bidra här. Jag besökte er i Mora, helt fantastiskt, både i klädbutik och på biblioteket, där man hittar liksom arbetstillfällen och man kan bidra på olika sätt. Vi hörde också, du berättade här om någon som tog saken i egna händer och bakade kakor här till några ställen här i Visby. Och det är så att alla har en plats i vårt samhälle. Alla kan bidra med någonting, och det gäller att hitta den. Och ibland så krävs det att man har sin personliga assistent med sig för att det ska fungera. Och då borde det även få vara så inom daglig verksamhet. Mm. Vad bra. Då fick vi in Vi vill bidra också, som också visar på många olika arbetsplatser vad det gör för mångfalden och för klimatet på en arbetsplats. Och synliggörandet, ja. Tänker jag. Det förstod man i Mora när man var där och pratade med folk. Att det var, det, ja, nu kommer jag inte ihåg namnen på dem som jag var på biblioteket och i klädaffären. Ida jobbar på biblioteket. Ida var det på biblioteket, tack. Och Mimmi i klädbutiken. Att man kände igen Ida och Mimmi. Och Ida och Mimmi var en del av liksom stan på ett helt annat sätt än om man göms undan. Och det samhället borde vi verkligen komma bort från, när man gömmer undan folk. Man ska vara synlig. Ja. Och där hade vi slut på korta frågor. Är det någon annan i publiken som har en lång eller en kort fråga? Eller som vill tillägga något? Känns tryggt att försvaret har koll på oss. Ja. Ja, är det någon som vill kommentera något? Nej, jag tror vår halvtimme börjar ta slut också faktiskt. Så med det tackar vi så mycket, Anna, eller hur? Ja. Och så vill vi överlämna en gåva till dig. Tack så mycket. God, som du kan njuta av en varm kopp choklad eller kaffe. Gud vad tryggt. Tack så mycket. Och tack så mycket, Anna, för att du tog dig tid att prata med mig här en stund också.